smälta våra fjällar, drivans blommor smälta ner och dö. Himlen ler. Ja, äntligen får jag väl lov att säga. Och vilken valborgsstämning vi har här i Uppsala. Mona Johansson, välkommen upp. Var har vi dig? Hej, välkommen. Tack så mycket. 100 000 kronor. 300 000 spänn. Grattis. Vad gör man för 300 000 spänn i Uppsala? Jag har precis köpt en ny lägenhet. Så fantastiskt. Min dotter där, hon ska få ett rum, hade jag tänkt. Vad bra. Ja, men nu står vi här med ett riktigt vinnarpar. Hörrni, det här med forsränning. Det är bland studenterna så har man det här racet som återkommer varje år. Och det är en jättestor grej att bygga sina farkoster och köra ner för åren. Alltså. 100 000 kronor. 100 000 kronor. 200 000 spänn. Vad händer med de här pengarna? Säkert någon resa framåt hösten. Ja. Jag tycker ju grekiska öarna är fantastiska. Och man åker inte bil till Grekland, va? Nej. Nej, inte ens om man har vunnit en ny bil. Nej. En Volvo värd 326 800 kronor. Den går till dig. Grattis. Tack. Ja, och en extra festlig Valborg kan det ju faktiskt bli även för dig där hemma. Den här veckan har det nämligen landat vinster även i Trollhättan, Johanneshov, Ed och Burio. Grattis! Välkommen upp på scenen, Marianne Bäve! Hur många lotter har du i Postkodlotteriet? Jag sa ju upp dem. Du sa upp dina lotter. Bara för att jag inte vann någon. Nej, jag förstår det. Men vilken tur, dam, du är. För du hann ju nämligen vara med i den här dragningen. 100 000 kronor. 200 000 kronor. Nu fortsätter jag och köpa lott. Jag hörde inte riktigt. Ta det en gång till. Nu fortsätter jag att köpa på Postkodlotteriet. Där ser ni! På tal om forsränning. Här verkar det faktiskt komma ett gäng. Vilka är ni då? Vi kommer då från forsränningskommittén här. Fixa forsränningen till Valborg. Forsränningskommittén? Jajamensan. Vad härligt. Hur kommer det sig att ni är här? Vi kommer faktiskt att dela ut en stor check också. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Vi är ju inte riktigt klara med varandra än, du och jag. Vi är inte det. Nej. Får man titta? Man får gärna titta. Du är miljonär. Grattis! Vad gör man med så mycket pengar? Jag ska bjuda mina barn när vi ska åka till Karibien. Till Karibien? Wow. Marianne, stort grattis. Tack så mycket. Och jag hoppas att vi har spridit lite vårvärme ända hem till din tv-soffa. Och det bästa av allt, imorgon är vi tillbaka igen. Hej så länge!